Kan du skicka ut skådisarna, kom? Vi är nästan klara här. Kom. Twisted mind. Dark, only dark on the side. Skit, det ser bra ut. Kalas. Vad löper? Så ljuset där då. Vi sätter två nya lampor. Två nya lampor. Du måste rikta dem mot så att det kommer från månen. Precis. Ja. Och här inne håller Eric på att bli sminkad också. Så han kommer bli blodig, som ni ser. Eric, respect Vader, do you have to say? You liked it, don't you? Yeah? Saigon. Who's your bitch now? Motherfucker. This looks right, really nice. Mm-hmm. Just looks like an egg. You son of a bitch. Det blir transparent, måste rädda säkert. Make it look like, you know. I woke up this morning and this is how I looked. It was very nice, but I mean. Ja, det var Ola här. Jag har en B1242 här, kom. Kan du upprepa, kom? Jag har en B1242 här, kom. Gör så här, vandra runt staketet och kolla så att inte burklars kom. Uppfattat, kom. Vad skulle jag göra, sa du? Burklars. Säg kom. Kom, kom. Ja, vad bra, kom. Kom. Hämtar du stolen där borta? Oh. Mats Helge är bäst. Ja, det är han. 30 januari 2005. Har någon av er suttit på Mats Helges knä? Ja. Så Mats Helge Olsson är ju helt klart en av de största independent regissörerna som har funnits i Sverige enligt min åsikt. Och hade det inte varit för Mats Helge så hade inte jag lärt känna Mattias eller Slaut.